Så, då ska jag göra lite snabba filmtips då. Här har vi Michael Jacksons This Is It. Handlar om Michael Jackson. Man får se honom repetera inför hans kommande framträdande i London. Mycket grymt extra material och man får en bra inblick i hur showen eventuellt skulle ha sett ut då. Bra film att titta på, eller ha i bakgrunden kan man säga, kanske inte bara sitta och titta på. Den får en stark trea. Michael Jacksons This Is It. Sen har vi Beck, I stormens öga, och det här är väl en av de sämsta Beck-filmerna som jag har sett på länge. Säpo blir inblandat och det är inte den här vanliga Beck-plattformen som man utgår ifrån, utan Peter Haber nystas in i en mordutredning som han själv blir på något sätt jagad i. Nej, som sagt, det handlar om ett gäng aktivister som ska försöka göra världen bättre genom att de vill inte ha kärnkraft. Och sen är det någon som dör på kuppen, tror de, eller något sånt, det får ni se. Som sagt, inte den bästa Beck-filmen jag har sett. Helt annan Beck-atmosfär i den här. Mycket mer amerikansk präglad. Den får en etta. Ska vi se här. Här har vi Bröllopsfotografen. Det är väl en av som jag tycker är den bästa svenska filmerna på länge. Det är en komedi av Ulf Malmros och handlar om den här killen som kommer från en liten ort på landet där de kommer lägga ner den enda verksamheten de har där, och när de gör det då bestämmer sig för att flytta till Stockholm och göra karriär som fotograf. Hur det går, det får ni se, men det är en väldigt bra film och med väldigt många bra skådespelare. Också väldigt mycket prisbelönt i svenska priser, filmpriser. Så den här kan jag varmt rekommendera. Och den passar väl alla egentligen. Så den får faktiskt en 4. Så, det var det. Ha det bra. Hej då.